redan på plats tre domare och nio, Filip Bergström, 10, Tim Bodin, 11, Edvin Johansson, 13, Oliver Bergman, 16, Gustav Lind, 8, Arvid Kron, 18, Wille Selin. Och matchen är redan igång. Ludvig åker ner och berättar det här. Och Tellus har fyra skyttar och där kommer skott. 18 retur. Och skott igen. Jajamensan, där har vi första målet i matchen. Och det är väl... ja, det är i samband med hörna. Det är ett jättefint mål. Tellus-spelarna klappar om varandra för väl genom. Kommer nummer 11 igen på vänsterkanten. Spelar in. Där kom inspelet. Och där kommer. Jättefint spel framför målet och inslag framför. Kunde mycket helt plötsligt blivit ett andra mål. Men det gjorde det inte. Här kommer Bollnäs och skjuter mål. Ja, det är ett jättefint Bollnäs-spel. Han gör precis samma sak som Tellus. Kör åttor runt hela Tellus försvarslinje och har Bollnäs skottläge och ja, det är jättefarligt läge, det är stökigt. Ja, den går in. Bollnäs petar in bollen bakom Axel Eriksson och de utökar sin de skapar en ledning med 1-2. Hela vägen fram till Tellus målvakt. Ja, det kom jättefint läge och det är mål. Det är mål. Det är ett fantastiskt spelmål. Ända utifrån högerkanten in framför mål där vi har en fri Tellus-spelare och då är det ganska lätt att göra mål. Tellus-spelarna kvitterar till 2-2. Lagersson, på nytt, går rakt in i mitten. Klämpärna kommer igenom och han kommer runt och han skjuter. Ja, han gör mål, att titta. Så snyggt, han luras och fintar skott. Går till höger, går runt och avslutar med en snygg och elegant inläggning bakom Bollnäs. Den till slut. Då är Bollnäs nummer 9. Snabbt framme med klubban, kör igenom, blir fälld. Blir fälld i straffområdet. Domaren håller upp båda händerna i en korsliknande tecken. Axel klappar. Skott. Ja, det är mål. Det är mål. Det är en strut. Det är ett förträffligt skott. Och Bollnäs gör det de ska. Och därmed har de kvitterat till 3 lika. Till Ludvig. Ludvig tappar den till en orange spelare. Det är farligt läge där som börjar byggas upp. Fram till mål. Ja, ah, där titta. Där sprätter Bollnäs upp sitt fjärde mål i nättaket bakom Axel Eriksson. Och halva utan tappar den till Tellus-spelare som är fri med mål. Och han gör mål, sköter sitt jobb alldeles utmärkt. En jättetavla av Bollnäs-spelare som tappar bollen till en påpassligt alert Tellus-spelare. Och då har vi på nytt ett lika läge. Tellus kvitterar 4-4. Bollen till Tellus försvar.
lite osynkat ser det ut som, men det ordnar upp sig. Tellus anfaller med två spelare. In framför mål. Oh, jajamensan, titta. Försöker sig på en rullning på mål och lyckas med det. Det behöver inte alltid vara ett jättefint skott på mål. Och det var det heller inte idag, utan det var en sprätt. Och sprätten letades in bakom målvakten. Går ut, kastar långt ut. Och den bollen rullar hela vägen över till Bollnäs förlängda mållinje. Och där har vi avblåst för matchen. Och vi har glada, lyckliga Tellusspelare som går härifrån idag med en vinst mot Bollnäs. Vinner på hemmaplan med 5-4. Bollnäs är naturligtvis besvikna över att inte få ta del av vinsten, men så är det i spelet. Alla tackar varandra hedersamt i alla fall. Och i samband med detta så får jag informera om morgondagens match som står i Gubbängshallen. Då har vi nationell serie. Tellus som möter Edsbyn, om jag inte minns fel. Så GT76 Play tackar för sig och tackar sina team.